Den här filmen kommer jag att visa hur jag med hjälp av CapCut gör lite mer ovanliga saker. Inte bara att redigera en film utan lägga på effekter och hantera hastighet på klipp och så vidare. Så jag börjar med att starta ett nytt projekt. Jag har mina filer här på skrivbordet och de behöver jag importera. Så jag har två filmer som är filmade. Och sen så har jag ett klipp med musik också. Och jag börjar med att plocka ner filmerna till tidslinjen. Se, den ena är lång och den andra är kort. Och vad jag gör sen, det är att jag zoomar in lite på tidslinjen så att jag får lite bättre överblick över hela. Det räcker nu så. Sen markerar jag båda klipp. Jag kan bara dra med muspekaren utanför. Och sen vill jag då justera olika saker. För det första så måste jag byta storlek på den canvas som filmen har. Den ska vara ett förhållande, alltså kvadratisk på detta sättet. Så jag byter till det. Och då får jag också svarta kanter. Och det vill jag ju inte ha. Så då kan jag förstora det som är markerat här. Och allting som är markerat, då får jag upp inställningar för det på höger sida. Så då drar jag i skalan här till exempel. Jag vill att min duk liksom kommer lite utanför bild om man säger. Och sen så vill jag också att den ska vara mer centrerad. Så då kan jag dra i den genom att bara gå uppåt. Sen ser jag att det är lite snett här nere, så därför skulle jag vilja rotera min film så att den blir lite mer rak. Så då testar jag att öka rotationen här. Där blir det ganska bra. Och sen behöver jag gå till tidslinjens andra film bara så att jag tittar på den. Och det gör man här uppe i det här streckade fältet. Då klickar jag här så kommer jag in över den andra filmen. Och då ser jag genast att jag har haft kameran på ett annat ställe. Och då kan jag justera enbart den genom att avmarkera allting. Och sen så klickar jag på den filmen. Enbart den som jag vill ändra. Så jag behöver ju få upp denna likt den andra. Och sen ser jag att rotationen här blir lite för mycket. Och då kan jag minska den. Så, sen kan jag jämföra de här två genom att dra och titta så att de stämmer överens ganska bra. Eftersom det här ska vara en film som jag ska lägga på Instagram så behöver jag ju antingen ta bort överflödiga delar eller så behöver jag speeda upp de delarna som är mer ointressanta. Enklast att göra det är först genom att titta igenom hela, alltihopa, hela tidslinjen och sen splitta där någonting ska hända. Det vill säga att om du identifierar här att, nu ska vi se, nu visar jag vattnet här som exempel. Och efter jag har visat det där ungefär så kan jag trycka på split så splittas tidslinjens klipp i två delar där den här står. Och då fortsätter jag göra det. Jag tänker att jag kan splitta nästa gång och visa när jag häller. Det kan vara mer intressant än att när jag bara tar den här matskeden. Jag splittar den ytterligare en gång där. Och sen fortsätter jag. Lägga ner den. Vad händer nästa grej här? Där häller jag igen. Då kan det vara lite mer intressant. Då splittar jag där också. Och sen tar jag den. Kanske här kunde vara intressant. Och mer se när jag häller detta. Efter att jag har splittat hela tidslinjen i de bitar jag vill. Så kan jag ju först börja med att plocka bort de bitar jag absolut inte vill ha med. Då vet jag att den här biten vill jag inte ha. Det var bara kameran som gick. Och då kan jag högerklicka och trycka på delete. Den här biten vill jag inte heller ha. Och istället för att högerklicka och trycka på delete så kan man också trycka delete på tangentbordet efter att man har markerat någonting.
Det går lika bra. Nu kan jag zooma in lite och identifiera de bilder eller klipp som ska vara snabbare. Och är man duktig på att veta vilka det är så kan man markera flera samtidigt genom att hålla ner CTRL på tangentbordet. Jag tar och tittar var för sig här. Jag ser att här ska det gå långsamt och sen när jag tar matskeden här ska det gå snabbt. Och då klickar jag på det klippet som ska gå snabbt och sen går in på fliken speed. För nu när det här klippet är markerat så är alla de här inställningarna då gäller för just det klippet. Och här har jag speed. Här kan jag då ändra 1 till, ja, vad ska vi säga, 5 gånger så snabbt. Och då ser man också att hela den här blir extremt liten. Alltså den trycktes också ihop. Vi kan se hur det ser ut här. Ja, man ser lite att det går snabbare när jag tar den där. Och sen fortsätter jag så. Identifiera nästa gång. Här en bit när jag byter till den större matskeden. Och hela. Så då ska den här biten också vara snabbare. Då gör jag samma sak. Jag ändrar från 1 till 5 gånger. Och då blev det klippet ihoptryckt och visas under mycket kortare tid. Nu har jag kollat så att min film är rätt klippt och alla olika klippen har de hastigheter jag vill ha och att det inte finns någonting som inte ska vara med i filmen. Under effects så finns det otroligt många effekter. Några är märkta med Pro. Det betyder att du inte kan använda dem ifall du inte köper programmet. Men där finns många gratis effekter också. Man ska ju vara lite försiktig med effekter och de ska bara finnas av en anledning. Och min anledning till att jag vill ha några stjärnor som skimrar, så jag söker star här, det är att jag vill få det att se lite mer retro gammaldags ut. Vi ska se om det funkar. Och en effekt behöver man först, om den inte är nedladdad, klicka på med den här lilla pilen så laddar den ner. Och sen visar den en förhandsgranskning av hur det blir. I det här fallet så letar den upp ljusa objekt och lägger lite skimmer på. Nu i det här utseendet är det lite mycket, men jag tar ner den och drar ut den över hela filmen. Och sen så här, i och med att jag har effekten markerad, så finns här lite inställningar att göra. Så då så skulle jag kunna se om jag kan byta effekt på något sätt och få ner antalet stjärnor och storleken på dem. För jag vill inte att det här ska, så att säga, lysa speciellt mycket. Vi ska se hur det ser ut. Vill jag så kan jag byta effekt. Då tar jag bort den. Och sen så tittar jag på någonting annat. Här finns någon twinkle. Den har jag redan laddat ner sen innan. Ska vi se hur den ser ut. Ja, men den gillar jag. Den ser lite rolig ut. Ska vi se om jag kan ändra några parametrar här. Ja, man kan göra det lite mer. Man kan ändra hastigheten och minska på något som man kallar för atmosfär så att de inte blir så synliga. Man får nu minska ytterligare på atmosfär. Ja, men det ser ut som att det händer något lite konstigt i filmen där. Och det vill jag ha. Jag vill ha den stilen. Sen vill jag också ha något som kallas för vignett. Vignett är ju att områdena runt om, alltså som bildar som en svart ram. Klickar jag här och söker på vignett. Det är någon som heter vignett. Då tar vi och laddar ner den. Och sen lägger jag den. Även den vill jag ha över hela filmen. Så jag drar ut den. Och sen ser jag vad jag kan få för effekter med den. Ja, vi ser att kantlinjerna blir lite mörka, alltså kanten runt om. Jag tyckte inte det blev mörkt nog faktiskt, så då kan jag bara ta en till av samma och dra ut i ett nytt lager ovanpå.
Och så får jag mer effekt. Så nu två vignetter på varandra. Det går alldeles utmärkt. Jag har ju bara musik och pratar inte till den här filmen. Så jag behöver lite texter. För att förtydliga också att man kan se den här filmen utan ljud. Helt utan ljud. Så jag vill ju förtydliga vad de här grejerna är när de visas på skärmen. Så då går jag in på text. Och så väljer jag antingen default text, så kan du själv välja. Eller så går du in under effects. Och så får du lite olika utseenden där. Jag hittade denna innan som jag tyckte var passade liksom till min retrostil. Så då tar jag och drar ner den till tidslinjen. Bara lägger den på ett nytt lager. Och sen kan jag skriva här till höger. Till höger är ju inställningar för detta. Och så skriver jag det jag behöver få med. 750 ml vatten. Och jag gör det stort så att det syns. Sen gäller det bara för mig att förklara för CapCut när den här inte längre ska visas. Jag kan zooma in lite så man ser bättre. Så då ska ju den avslutas här då. För sen så hämtar jag ju teskeden då. Så enklast är om jag ställer mig med tidslinjepekaren här där jag vill att det ska sluta och sen så bara drar jag ihop den så får jag en exakt markering här. När jag går över den så ser man att den blir lite blågrön. Så, då har vi fixat den. Sen vill jag ju visa här när jag häller i det är vitvinsvinäger. Vi kan bara skriva en tesked vinäger kan vi skriva. Precis här när jag börjar mixa mina cashewnötter så ser man faktiskt att bordet rör på sig och kameran skakar. Vilket är ju en rolig grej som jag skulle vilja förstärka. Så därför gör jag så att jag går in på effekter och sen letar jag efter earthquake. Och där fanns lite olika kameraskakningar och så vidare. Men jag hittade en här som jag tyckte var rolig. Och då lägger jag in den så att den ska gå över hela tiden som jag vill att det här ska skaka. Då kan vi se att det blir en helt otrolig, mycket mer komisk effekt. Skulle jag nu vilja att texten i sig inte skaka. Ja, men då är det bara så att jag lägger texten ovanför effekten. För det är bara så att effekter påverkar allt som är under till, inte över. Sen var det ju det här med musiken. Om vi går tillbaka till importfliken där vi har de filer som vi plockade in så har jag ju min musik här. Och den vill jag lägga så att den går över hela filmen. Ljud brukar man oftast lägga längst ner. För att jag ska kunna först jobba med det här ljudet och hitta den rätta punkten som jag vill åt så kan det ibland vara enklare att inte vara störd av filmen i sig utan jag kan lägga den liksom till höger om filmen i sitt eget space så länge. Och då kan jag lyssna på det genom att hålla ner eller trycka på play. Jag behöver hitta den delen av musiken som så att säga går över i ett helt annat läge och jag vill matcha det läget med att jag börjar mixa. Så jag försöker hitta det läget helt enkelt. Nu var jag redan inne här, vi ska se. Här var det nog. Här, precis här ska jag då matcha det här med att den börjar mixa. Och enklast är faktiskt att splitta det här ljudet och jag kan antingen ta vänster sida eller höger sida, det spelar ingen roll. Jag tar bort den ena sidan och jag vet att här börjar liksom det här speciella i låten. Och det är alltid bra att i alla fall matcha en punkt i musiken med någonting som händer i filmen. Kan du matcha fler punkter i musiken så är det ju klart en fördel.
Men sikta i alla fall på en avgörande punkt. Jag tar och drar in musikstycket här till, jag vet att den börjar mixa. Så att nu vet jag att musiken ligger på rätt ställe. Sen är den ju alldeles för lång, så då kan jag antingen, jag kan ställa mig här och splitta den. Jag kan också gå och dra in musikstycket om jag vill på det här sättet. I det här fallet är det ju snabbare att faktiskt splitta det. Så jag splittar den och sen tar jag bort den sidan. Men när vi nu går in och tittar här så kan jag dra ut den saknade delen till vänster här. Och det ser ut som att jag flyttar allting nu så att jag sabbar den punkten jag var på. Men det gör jag inte, för att ni ska lyssna här ska vi se. Så då kommer crescendot där och sen så går den igång. Så när jag drar ut musiken igen så bibehålls liksom den här punkten i musiken. Precis här. Att det är här som det händer något. När det gäller ljud och musik på det här sättet så är det också bra att veta att det finns en liten fade-funktion genom att man ställer sig på de här prickarna. Och då kan man dra in dem på det här sättet. Så nu fadar jag ut på en halv sekund. Och för de som har ljud på, för att det inte ska bli alldeles för snabbt och konstigt abrupt, så kan man också fada in i början. Det kan räcka med en halv sekund. Vi ska se hur det låter. På samma sätt som man har en fade ut på musik och ljud med den här ringen, så kan man tänka sig att den här ringen på själva klippet här, att den gör samma sak. Men i och med att det är ljud här så gör den inte det. Man fadar inte ut på det här sättet, utan när du har markerat ett klipp så finns de inställningarna för att fada ut på denna sidan. Så det är varken transition eller effects som man kan lägga för att fada ut. Utan du går in under animation. Och sen är det så att man brukar benämna ett sånt här clips att den har en ingång och en utgång. Så vänster sida är en ingång och höger sida är en utgång. Så du ska ju lägga någonting på utgången. Då klickar man på out, som ju då hänvisar till utgång. Och sen vilken effekt du vill lägga på där. Då klickar du på fade out. Och då läggs den på direkt här. Och justera tiden för hur lång tid det ska ta innan den fadar ut. Det sätter man här nere. Så om jag vill ha en hel sekund så väljer jag det. Men nu tyckte jag det faktiskt bara var bra med en halv sekund. Och vill jag ha samma här på så att drycken också, med texten förlåt, försvinner. Så går jag in på genom att klicka där och animation och sen out. Och så väljer jag fade out på den. Och samma här att jag ställer hur snabbt det ska ske då på slutet. Sen tyckte jag att det var nog bättre att låta texten inte fada ut. Så om jag ångrar mig här så kan jag gå in på animation och så klicka på den här som tar bort det man har valt. Så här kan du bara välja en grej i taget, hur den ska bete sig då. Likadant så kan jag ju då, när animationen för texten kommer in, om jag klickar på insidan, alltså vad ska hända här på denna sidan, så kan jag ju välja då hur den ska bete sig. Till exempel så kan jag då använda något sånt här. Och det kan jag också välja hur lång tid det ska ta. En sekund, så hinner man se det lite snabbare. Ja, så det kan man också lägga på. Det beror på vilken du har markerat. Nu har jag hela min film och då behöver jag exportera den. Och det gör jag genom att klicka på menu, file och export.
Export gör ju så att den sätter ihop allting som jag har gjort här nu i tidslinjen till en egen filmfil. En separat filmfil. Då klickar jag på export. Och det du kan koncentrera dig på här, det är att du klickar in vad det är du vill ha ut. Du vill inte ha en separat ljudfil kanske. I så fall så låter du den vara, men du vill ha videofil, så att du kryssar i här. Sen sätter du ett namn på det här. Cashewdrick. Och sen var du vill spara den någonstans. På skrivbordet då till exempel. Jag skriver en 2 här för att jag har redan sparat med det namnet innan. De här, om du är osäker så kan du låta dem vara som de är. Och sen klickar du på export. Och vad som händer då är att den gör då allting som finns på tidslinjen till en färdig film. När du kommer hit så föreslår den att den gör några fler versioner. Och om du vill så kan du då spara dem till TikTok och YouTube. Men när du kommit så här långt så är filmen redan sparad. Så du kan, om du vill, klicka på Open Folder. Ja, de startar av sig själva. Men när du klickar på Open Folder så får du se din film, var den ligger någonstans. Jag kan egentligen bara klicka Cancel här i och med att filmen är gjord. Så här har jag min film. Lycka till med din!